and gentlemen, welcome to this match in the European Super League 2022 in Lund between Sweden and Slovenia. First of all, we will stop and listen to the national anthems of Slovenia. Please stand up. Dags för svenska tjejerna med Slovenien.
Fortsatt serverar 108 Eva Sandberg.
Thank you.
Yeah.
16-14.
Thank you.
Så jag vill utgöra att passa i din kommentar.
Yeah.
until thank you.
change your face, please. Change your face. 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 Change Vi vänner med er att biljetterna har släppts till finalen redan nu. Så vi är som kan inte bli det fem bollar till. En bollar till kan vi ha så det är en bra poäng. Sen är det då inbokade för 20 år som gäller. Var 17 av alla har stövlar. Yeah.
block and ready to tip especially. Now. Number 16, Vilma Olsson!
detta har vi inga Kerstin Eriksson. Och idag går Svenska Spels VM-pris till nummer 3, Linda Andersson. Sista pris här i dagen ut. Och det är ju årets skottsidrott med 2020. SISU Skåne leder dagen ut skottsidrottspriset till föreningar leder och aktiva. På grund av pandemin kunde priset delas ut förra året. Men nu ikväll har vi ordförande Jane Andersson här för att dela ut detta till den i svenska laget. Innan så passa på att överräkna detta pris till Isabel Hagen. Stort tack!